Hej! Välkommen till kanalen Var redo. Jag tänkte visa hur det gick till när vi installerade kommunikationsradio i bilen. Och kommunikationsradio, det är bra om man är flera stycken som är ute och åker i en konvoj till exempel, eller så här overlanding eller offroad. Men också i händelse av kris när mobiltelefonin kanske inte fungerar som den ska. Då kan det vara bra att ha ett alternativ. Vi började med att åka till Enköping till Lasta Tungt. Och där satte de på ett takräcke på bilen. För där skulle vi nämligen fästa antennerna. Det första jag gjorde, det var att planera installationen. Och jag hade först tänkt att ha radion här nere i fotbrunnen på passagerarsidan. Men det visade sig att, när jag tänkte efter, att det är förmodligen ganska dammigt där. Och risk för att man kanske råkar putta till den med en fot eller liknande. Och det är just därför som det här med planeringen är viktigt. Och det är att man försöker hitta en bra placering för radion. Och den bästa placeringen jag kunde hitta, det var under baksätet. Och därifrån så skulle jag då dra kablage fram till fronten här på bilen, till instrumentpanelen. Och nere vid fotbrunnen här på förarsidan så finns det också spänningsmatning som jag ville använda. Och i planering så ingår att man lyfter lite grann på panelerna för att se om det är lätt att dra kablaget den vägen. Det behövs inte så mycket verktyg, men jag behövde komplettera med demonteringsverktyg som var väldigt användbart. Jag funktionstestade radion innan det var dags att installera den. Jag delade upp installationen i olika faser. Först så var det el- och anslutningskabel mellan radio och själva fronten som sitter här. Och jag drog det från radion i baksätet fram hit till instrumentpanelen. Därefter monterade jag fronten för radion på instrumentpanelen här. Sen var det antenner höger och vänster sida om taket. Därefter så var det duplexer eller antennfilter som det också kallas, som jag då satte bredvid radion under baksätet. Och slutligen så gjorde vi en analys av antennerna för att se att de är korrekt längd på och lämpliga för radion. T25.
Så då har jag tagit bort den här sidopanelen och bakdelen här på centralkonsolen här bak. Och så dragit in en sån här under mattan på höger sida. Och den kommer ut här. Och här har jag tänkt att sätta radion. Nu ska jag bara dra el och kommunikation till fronten på själva radion. Så där, då har jag kopplat in elen tillfälligt här nere och jag ska göra ett funktionstest. Så här kommer sladden ut som går till den här fronten. Så har vi handmicken. Ska vi slå på strömmen. Sanningens ögonblick. Tjoho! Toppen! Det här funkar ju. Ja, här har jag tänkt att sätta fronten till radion och handmicken. Så här blev det för stunden. Får vi se om det ska göra någon ändring sen. Sitter här i baksätet och skruvar bort handtagarna. Ska vi se. Okej. Här ungefär så kommer antennkabeln in. Går här bakom
och ner här. Så kommer den ut här. Här har jag gått in med den här ståltråden. Fört upp den här hit ut. Och nu ska jag bara dra igenom kabeln. Så. Så där, då har vi radion här. Och här har vi antennfiltret. Det är bara att ansluta antennkablarna. Kan vi göra ett funktionstest. När antennerna var installerade så fick jag hjälp med att analysera antennerna. Och det visade sig att 69 MHz antennen var helt okej. Medan 155 MHz antennen, den behövde justeras. Och jag var ändå inte riktigt nöjd med antennfästet för 155 MHz antennen, så att jag har beställt ett nytt antennfäste. Om du gillar den här videon, ge en tummen upp, skriv en kommentar nedanför. Har du kommunikationsradio i bilen? Vilka frekvenser använder du? Använder du 27 MHz, 69 MHz, 155 MHz eller någonting annat? Skriv gärna. Och prenumerera gärna på kanalen, kommer mycket mer. Ha det bra, hej!